välkomna tillbaka. Syftet med den här konferensen är att knyta ett starkare band mellan våra forskare, företagen och samhället för att skapa innovationer för en hållbar framtid. Vilket passar väldigt bra med vår kommande talare, som Andreas Gyllenhammar, som är hållbarhetschef på Sweco. Varsågod, Andreas. Ja, tack. Tack, en varm applåd när man kommer till Sundsvall, det känns härligt. Det är som min andra hemstad. Jag kommer från Östersund, så lyncha inte mig nu direkt, utan ge mig en chans. Jag har ju nästan en timme. Jag ska försöka övertyga er om att det var värt att jag åkte hit idag och fick prata med er. Jag jobbar som hållbarhetschef på Sweco. För er som inte känner till Sweco så är det ett stort konsultbolag som verkar i hela världen, men vi har bas i Norden. Och vi är nu 9000 konsulter som jobbar med samhällsbyggnad, alla aspekter av det. Jag tänkte idag prata om talk of the town, alltså staden som vi ser som system, innehåller en massa system som inte är effektiva idag. Och vad kan man göra med det? Det finns ett begrepp som är på himlen som jag tittar mycket på nu, och det är smarta städer. Så jag tänkte vända och vrida på det här ur olika synvinklar. Vi ska åka runt jorden, titta på olika exempel på vad som händer inom smart cities. Från stort till smått, det kan vara från byggnader, det kan vara från inne i ditt hushåll, eller framförallt då också när man ser på stadens olika delsystem, vad som händer där. Hållbar utveckling är ett tema som går igenom på många konferenser nu för tiden, och det finns en anledning till det. Låt mig återkomma till det. Om vi börjar med talk of the town, hur ska man kunna förstå vad det är som händer när saker börjar prata med varandra? Vi tar ett exempel från det här, är från Kungsträdgården som ni ser. Det är då som Twitter svämmar över med selfies när det blommar i Kungsträdgården. Och är det varmt samtidigt så brukar det dessutom bli glassfestival. Glass, det har en bieffekt, nämligen att man packar den där i någonting och sen så slänger folk den där. Och så ser man överfulla soptunnor. Det gäller om det har varit någon stor idrottstävling eller om det är, så fort folk samlas så fyller man på de här systemen i staden. Idag så syns det som sagt med att de svämmar över och man lägger lite utanför. Men tänk i den här bilden, att faktiskt den här soptunnan skulle kunna börja tala. Hej gatukontoret, jag är proppmätt, får inte in mig mycket mer, säger den. Skicka assistans här omedelbart och jag behöver en sån här säck, kom omedelbart. Ja, och det tycker man är lite kul. Men det är inte någon utopi heller, utan det är faktiskt så det börjar bli. De här soptunnorna säljs idag. Det finns leverantörer som har sensorer i de här soptunnorna som känner av när de börjar bli fulla. Och då kan man då, istället för att ha den här rundan där parkförvaltningen åker ut en gång i veckan på sin vanliga tur. Och har man otur så den här full på en tisdag så kommer de på lördag. Eller lördag jobbar de säkert inte uttaget, utan de kommer kanske på nästa tisdag eller måndag. Men nu kan du istället få den här uppfattningen om vart du behöver åka. Du kan såklart spara tid, du kan spara resurser och få en bättre tjänst. Som sagt, de här lösningarna börjar ploppa upp lite här och var. Och det bygger mycket på att teknik börjar bli ganska billigt. Sensorer är inte idag någon stor kostnad om man jämför med annan typ av stadsförvaltning. Så vi skalar upp det här lite grann och gör ett exempel. Hela staden som sådan kanske skulle kunna börja prata. Vi tänker oss en stad på natten här. Och så ser gatlyktorna plötsligt att de kanske inte behöver vara på. Men när det kommer någon som går, ja, då kan man slå på dem såklart. Det är ju effektivt, du får en bättre tjänst för den som ut och går. Du får mindre energianvändning för den används bara när den behövs. Det här. Nej, om jag skulle ta och vinkla upp solcellerna lite grann. Det är kanske så att solcellerna här som man har installerat, de kan också börja känna av hur de ska fungera och när de ska fungera. Bilpool någon, nu börjar staden att vakna här. Och istället för att vi alla ska sitta i varsitt fordon på väg in till stan, så kanske vi får någon smart app i framtiden som talar om exakt hur och när och vart vi ska. Vilket gör att vi kan börja synka våra resor. Vi ser att det där börjar hända lite här och var, men vi har fortfarande inte implementerat det i stor skala. Städerna är inte smarta idag, men det smarta ligger och lurar och finns snart tillgängligt. Vad säger ni om den här? Hörrni, den här gruppen håller vi på och ska bygga kring här. Vi kanske ska samverka. Ett problem i stadens städer idag är att de inte ett problem i städer idag är att man har olika förvaltningar som jobbar med olika saker. De där är inte samordnade. Gräver man en grop så kanske man gräver igen den veckan senare och sen så kommer nästa förvaltning och ska göra något i samma hål och så får man gräva upp den igen.
Det finns idag data som inte flödar inom stadens förvaltning. Vad händer här? Ska vi se, jag blir alldeles varm i huskroppen av allt shopping. Byggnader reagerar idag inte som en organism. Man kan säga att byggnader är ganska tröga system. Vi nyttjar inte den informationen som finns om flöden i byggnader. Det kan vi också börja göra. Kolla spotpriset på el. Jag köper energi, smart grid, händer jättemycket kring nu. Och det har att göra med den förnybara energi som vi måste börja putta in i systemet för att få en hållbar omställning. Så överallt så kan man se, okej, där bygger Globen. Koppla på ett par ståvagnar extra. Nu är tunnelbanan här som kan börja förutspå vad som händer i olika delar av staden och då anpassa trafiken efter det. Här borta, vad står det här? Vilken hänger med? Jag ger parkering. Ja, och då kan vi ha parkeringsplatserna. Så börjar det komma det. Hej flottan, är det här er ubåt? Ja, vi kanske ska ha sensorer för det. Nu pratar vi Ryssland och vad som händer. Hallå, jag har förskoleplatser över. Med alla de här flödena så kan vi också börja ta fram bättre statistik som gör att vi kan planera staden bättre på sikt. Det här är några exempel på vad som händer när staden kan börja prata. När man ger röster till alla grejer och vägar och all infrastruktur som vi omger oss av. Jag brukar prata en del klimat när jag är ute och föreläser. Jag ska inte göra det idag för det är inte temat. Men jag tänkte bara ta en aktuell rapport för att förklara vad vi står lite grann inför. För 2 veckor sedan kom den här Living Planet Report från Världsnaturfonden. Det den räknade på, om man har sån LPI, Living Planet Index, är ju att läget är ju faktiskt inte bra som det ser ut nu. Om man tittar då på 2 generationer så har vi slagit ut den här mängden av högre organismer i vår natur. Ungefär 50% av alla ryggradsdjur, alltså högre stående organismer, har vi raderat bort på 2 generationer om man räknar mängden djur. Och det beror på ett antal saker då. Vi tränger bort de här, vi tar bort habitat för dem, vi fragmenterar habitaten, vi fiskar och jagar för mycket och vi har klimatförändringar som börjar sätta tryck på de här sakerna. Så hållbar utveckling är mer motiverat än någonsin. Vi kan inte där se någon trend än på att vi har liksom vänt den stora utvecklingen åt rätt håll. Men är inte hållbar utveckling någonting som är för stort och för svårgreppbart för att hantera för en stad? Nej, jag tror inte det. Därför att om man slänger ett öga på den stora internationella utvecklingen. Det här är en bild som jag tog från Copacabana i Rio de Janeiro när jag var där 2012. Då hade man ett Rio-konferens igen, 20 år efter den första Rio-konferensen för hållbar utveckling, för att uppdatera den här globala agendan. Det som varit uppenbart för mig då var att nationer har inte idag en svängradie och en aktion som kan lösa de här problemen vi står inför. Nationer kliver fram och bedyrar hur viktigt det här är, men de levererar sällan lösningar. Och man kan läsa mycket rapporter som visar att det är de nationella politikerna som skårar högst på den besvikelse som finns kring varför vi inte har nått en hållbar utveckling. Snarare är det städer som kliver fram och visar att det här kan vi faktiskt ordna. Vi har Vancouver, vi hade Malmö där som berättar hur man kan nå en hållbar utveckling. Och det här är saker som kan kopieras av andra städer. Hållbar utveckling är inte heller någonting man kan förhandla sig till. Det är väldigt svårt att få fram ett heltäckande vattentätt dokument som används sen för att få en hållbar utveckling. Utan det visar sig att företag som inte väntar på det här utan kliver fram och gör saker ändå, de får en ekonomisk uppsida, och mantrat hållbarhet är lönsamt har de senaste åren använts flitigt i företagsvärlden. Jag vill lägga till att det inte är riktigt så enkelt. Hållbarhet kan vara lönsamt, ska jag säga, om man gör det rätt. Men precis som all affärsutveckling så krävs det att man har en plan och en strategi och titta på hur man ska göra det här på ett vettigt sätt. Den utmaningen som vi behöver göra, om vi nu börjar zooma in då på städer som är en aktör som har en väldigt bra handlingsutrymme, det är att i dagens system som är mestadels linjära, så vi har en linjär ekonomi som bygger på att vi tar in en massa resurser i en stad. Staden är motorn som omvandlar de här och sen så stoppar den ut avfall här borta. I Sverige börjar vi bli bra på att förstå hur vi ska täppa till de här looparna. Vi har avfall, energi och vatten som 3 stora flöden som inte bara kan slutas i kretslopp utan också börja samverka med varandra. Och där har vi en möjlighet att få en hållbar stad som blir cirkulär. Det är vår bild på Sweco, hur vi tänker kring städer.
när smarta städer började komma upp som ett begrepp, så tog vi och försökte rita om den här staden och sa, varför har vi missat det här? Hur kommer det sig att vi inte redan har förstått hur vi ska nyttja systemet på ett bättre sätt? Mycket har att göra med att den smarta staden är osynlig. Den syns inte idag riktigt. Och jag blev inbjuden till en konferens i San Francisco för ett par år sedan som heter Meeting of the Minds. Det var ju ett härligt namn på en konferens. Jag föreslår att nästa här ska heta Meeting of the Minds. Det drar mer folk. Man blir rätt sugen på att åka på en sån konferens, eller hur? De som var där och pratade var bland annat IBMs chefsarkitekt Colin Harrison, han som står bakom konceptet Smart Cities, som IBM nu har utökat till Smarter Planet, pratar de om. Han förklarade det här på ett sätt som man förstod varför det här är så spännande. Han sa det att de här osynliga flödena som finns i staden av data, vi går runt i moln av data, i mängder av data som inte idag, som bara produceras. När vi sätter upp system idag så har vi sensorer och vi genererar stora datamängder som oftast bara hamnar någonstans och inte är till nytta. Han drog liknelsen med när man uppgraderar Microsoft Word så blir det mer och mer avancerat. Men för den vanliga användaren så ser man inte de här funktionerna. Vi använder dem inte. Vi vet inte vart vi ska hitta dem. Hur hittar man hur en stad funkar? Hur hittar man det här? Det var något som Barcelona var intresserad av att förstå. Barcelona hävdar att det var där man uppfann urbanism, alltså stadsutveckling överhuvudtaget. Och Vincent Gaillard som är arkitekt i Barcelona, han sa vi måste ha ett språk för det här. Vi måste börja prata på ett sätt som gör att vi kan systematisera systemen. Arkitekter, om ni känner några sådana, så vet ni att de pratar oftast ganska högt och vilt och man har svårt att förstå vad de menar. Men det han ville var att teckna ner det här till The City Protocol. Och en stor och viktig aktör i städer, det är såklart det offentliga och statsapparaten. Det är de som har varit de som har haft ett övergripande ansvar för stadsutveckling. Där händer spännande saker. Det här är San Franciscos borgmästare Ed Lee. Det han sa var att de senaste åren i San Francisco så har man förstått att för att få till en snabb och hållbar utveckling så kan det inte vara så att kommunen eller staden ska ansvara för det här. Staden är ju med invånarna och de företag och det näringsliv man har där. Så att själva statsapparaten är någon form av facilitator för det här. Och så sa han, vi har missförstått vår roll. Vi tror idag att staden och statsapparaten ska ge tillstånd och sätta stämplar och lägga planer för stadsutvecklingen. Men det egentligen handlar om, det är ju bara att serva alla som agerar i staden och finns i staden med information om det. Så man hade tillsatt en Chief Innovation Officer, Chief Information Officer och så börjat lägga ut alla data i realtid så mycket som möjligt för att få en fart på den här utvecklingen. Och han berättade om allt positivt som har skett i San Francisco på grund av den mentala nya bild som man hade om sig själva. En viktig drivare när det gäller smarta städer är transporter. Transporter är ett problem som delas av nästan alla större städer och mindre också ska jag säga. Vi kan bara gå till Sundsvall för att kolla på hur transportsituationen ser ut och vilka utmaningar det innebär att jobba med den. Det är också ganska dyrt att försöka lösa transporter med dagens modell. Vi försöker bygga bort dem. Forskningsmässigt visar sig att det inte är så smart strategi att bygga bort trafik. Då bygger man för mer trafik och det går ganska fort innan det där fyller igen. Man är alltid steget efter. Det finns ingen stad som idag har producerat någon slags överkapacitet för att ta trafik. Ja, de städer som har det är de som håller på att kollapsa. Eller om vi åker till Grums eller något, då kanske man hittar en infrastruktur som är robust och rymlig. Men för växande städer, som är det som urbanism handlar om egentligen, så är trafiken ett stort problem. Juliette Michelson, transportforskare, hon pratade om Singapore. Och sa hur man hade börjat jobba med att optimera trafiken istället för att expandera trafiken. Och gick igenom vad man kan göra med data när man har det på alla flöden i kollektivtrafiken. Hur man kan vara dynamisk, hur man kan prissätta vägtullar och parkering på ett sätt som gör att man kan styra flöden. Mycket intressant. Och jag började lägga ihop liksom ett och ett och ett och ett när jag var där. Den bästa... Beviset på att det här funkar det är när man får en väldigt klok ledare, en borgmästare som Gregor Robertson från Vancouver som sammanfattar allting och säger att det är ungefär så här vi tänker jobba med hållbar stadsutveckling. Vi slår ihop de här sakerna och ser vad vi kan göra utifrån ett stadsperspektiv.
Så det vi gjorde på Sweco var att vi tog den här staden, den hållbara staden som vi har gjort, och så försökte vi göra den smart. Man ser ju inte att en stad är smart. Så vi tänkte att vi måste luras lite grann, och så börjar vi fundera på hur är det när man ska visualisera det digitala. Och så börjar vi hitta, vi tittade på lite filmer och alla tyckte att Matrix, det är en jättebra stad. Och så var det någon som sa, är det en hållbar stad? Men det som är bra med den är att den får fram de här flödena. Så vi började försöka titta på hur information flödar mellan system och vad det skulle kunna innebära. Och så ritar vi in människor, för att sätter man inte människan i centrum, och det är väl det som de här teknikbolagen ibland kan gena förbi. Och därför vi har misslyckats med smarta hemmet och smarta byggnader förut. Vi får inte glömma att det är de här som hela meningen med staden är. Men det här var våran vision, och vi sammanfattar det här i en liten film som förklarar vad smarta städer är ur ett kanske svenskt perspektiv, kan man säga. Så jag tänkte spela den nu. I den smarta staden kommunicerar allt, inte bara människor. Data flödar i och mellan system. Information blir till kunskap. Kunskap som effektiviserar transporter, energianvändning och resurshantering. Kunskap som hjälper oss att planera på kort och lång sikt. Kunskap som stärker demokratin genom att invånarna kan påverka sin närmiljö. En smart stad slösar inte, den optimerar. En smart stad döljer inte, den informerar. En smart stad gissar inte, den vet hur den fungerar och förstår hur den löser problem. En smart stad är en hållbar stad som ger ökad livskvalitet, bättre miljö och mer tid att leva. Välkommen till den smarta staden. Ja, typ så. Vi ska återkomma till det här med kopplingen mellan smart och hållbar. Vad är det som säger att en smart stad är en hållbar stad? Kan den bli för smart för det? Men en annan aspekt är ju det här. Varför har det inte redan hänt? Jag menar, IT uppfann vi inte för ett par år sedan. Data kom på 50-talet, 60-talet. Vi har alltid producerat de här mängderna. Hur kan vi ha missat det här? Varför jobbar vi inte med smarta städer? Varför är begreppet inte satt än? Jag tror att det har att göra med det här. Att vi har inte anammat en digital livsstil förrän precis nu. Det är förrän nu som vi, när vi ska ta reda på någonting, sträcker oss efter bakfickan och undrar vart vi har mobilen och försöker kolla. Och när vi får en räkning så gör vi så här och så tar vi fram den. Och när vi ska planera vår semester så gör vi så här. Och när vi ska boka hotell så gör vi så här. Det är nu vi har börjat med det där. För 10-15 år sedan så var vi inte mobilt uppkopplade. Vi fick inte in det i våra hjärnor att tänka på det sättet. Utan då var, jag visade en telefonkatalog för min dotter häromdagen. Det var en härlig upplevelse, kan jag säga. Och sa, i den här så står alla här i Östersund som har telefon. Så tittade hon, varför står det här? Så. Är det någon som har läst den här frågan? Så tänkte, det gjorde man ju faktiskt, det var lite pinsamt. Man satt och kollade det här för att man var med själv. Så. Och det var ju lite maffigt att stå så där. Även om det var förkortat till en milda grad att man inte visste vilken person det var. Men man kunde vara med i telefonkatalogen, då fanns man. Idag så är de där obsolet, som det heter på dataspråk. Jag känner mig gammal när man pratar om det här, och jag är inte så himla gammal. Jag är 42 år, men det här är första gången jag känner mig frånsprungna av ungdomar som på ett helt annat sätt är digitala. Det har med kultur att göra, det har med uppväxt att göra. Så att tänker vi också att vi ska ta in det här i branscher som är relativt tröga. Nu snackar vi byggbranschen och stadsförvaltning. Så kan man förstå att det inte har hänt än. Faran är att det här kommer gå så fort så att vi inte riktigt ska se vad som händer. Timingen är extremt viktig. Vad är det som säger att vi skulle vara redo för det här nu? Vi har försökt förut. Är det någon som minns den här fantastiska uppfinningen? 1989 försökte Electrolux och Ericsson via sin innovationsavdelning ta fram det smarta kylskåpet. Lanserades hårt, kan jag säga. Det såldes bra i Danmark. Det såldes säkert 40 stycken sådana här i Danmark. I Sverige gick det väl kanske 5. Vi var inte alls intresserade av en sån här produkt där man skulle kunna få reda på hur mycket fil det var kvar i kylskåpet. Och framförallt tänkte man sig kylen då som, det var väl bra tänkt. Man tänkte så här, vi samlas i köket. Det är där familjen står och gör upp planer. Och då ska man kunna se här på kylskåpet scheman till exempel för skolan och alla personer. Men
det var långt innan den här tiden. Vi var inte riktigt, det var inte kylskåpet där vi stod och samlades, och det visade sig att vi, alla planer var, gjordes upp lite här och var. Nu finns de här fönstren överallt, och vi behöver inte ha en skärm i kylskåpet för att göra den smart. Det andra som är viktigt med timing, det är att man ska kunna få den här informationen fritt. Och det som kallas för IT, ICT maturity, IT-mognad och data, hur mycket data vi har. Där har det hänt väldigt mycket nu, och speciellt i Sverige. En brytpunkt för oss som tittar på det här var för ungefär ett år sedan när SMH gick ut med nyheten att de skulle släppa alla sina data fria för alla användare i programmerbar form. Då handlar det inte bara om att lägga upp en Excel-ark på vilka platser man mäter hydrologi, utan det handlar om att du kan ta det in i datamängderna som rör väderprognoser och väderobservationer för hela Sverige i realtid. Och du kan programmera på dem där via så kallade API-er då. Och det där är någonting som nu används mer och mer. Jordbruksverket presenterade sin strategi för det här igår. Sverige har inte varit först på den här pucken, men när det gäller IT-mognad så har vi, vi är ett land där vi har en väldigt hög grad av bredbandsuppkopplade människor och många som har smartphones. Vi gjorde en studie åt Ericsson för ett år sedan ungefär och tittade på det här. Finns det någon samband då mellan hållbarhet och IT-mognad? Så jämförde vi en massa städer runt om i världen och rankade dem beroende på hur pass mycket IT man använder och hur bra man skårar på ekonomisk, social och miljömässig hållbarhet. Det blir en ganska intressant koppling. Vi lyckades inte så att säga forska på den. Jag är ju forskare i min bakgrund då, miljöforskare, men det här sambandet är högst kausalt. Men det man ser är att det är en väldigt tydlig koppling mellan IT-mognad och hur bra man levererar på hållbara parametrar. Sen lyckades vi som sagt inte gå vidare på exakt varför det var så här och hur det förhåller sig, vad det är som styr det. Men bara den kopplingen var så intressant att vi gick vidare och tänkte kring kopplingen mellan hållbarhet och IT. Det finns ett antal större trender som talar för att smarta städer kommer att explodera inom kort. Och den ena är att resurser idag när det gäller samhällsutveckling hamnar i städerna. Det är städer vi har innovation, vi behöver en tillräckligt kritisk massa av universitet, av företag för att få innovation. Och när nationer och länder kämpar med att få resurser till utveckling så har städer en ganska hög grad av resurser, speciellt de städer som växer. Urbaniseringen är inte bara global utan den är också i Sverige där våra större städer växer ganska kraftigt. Vi har förstått att vi måste uppnå hållbarhet och att det är någonting som också då driver smarta städer. Det här är en mycket spännande parameter när det gäller innovation och smarta städer, och det har att göra med att vi vet att för att en stad ska utvecklas så är det inte vettigt, precis som San Francisco sa, att det är stadens ett antal personer på stadsförvaltningen som driver det här. Lämnar vi upp all information på bordet till alla och till företag så sker innovation med en helt annan hastighet. Och när det gäller IT så är det här ganska billigt. Det handlar ofta om en idé. Och sen kan man fort skala upp och replikera det här. Vi kan ta ett exempel då på en sån idé som fort slår igenom. Vi har haft Minecraft, vi har haft Spotify, vi har Airbnb. Är det någon som har använt Airbnb här? Airbnb är ju ett system där du kan komma åt andras boende. Du tjuvkopplar så att säga hotellbranschen. Visste ni att Airbnb idag är värt mer än alla världens hotellkedjor tillsammans när man ska värdera det här bolaget? Och det har gått extremt fort att få till det här. Det som man stöter på där är ju juridiska problem nu när man i städer försöker bromsa det här. Vi ser samma inom taxibranschen där Uber, som är ett sånt system där du kan börja åka med vanliga människor istället för taxichaufförer, också sätter igång lobbyverksamhet från en industri för att få stopp på det här. Men öppen innovation är helt enkelt billigare och det är också smartare. Vi hade en stad som vi tittade på i USA som försökte göra det här själv. De hade data på snöröjning. Och så sa de att vi gör en karta där vi visar vart alla plogbilar befinner sig i realtid. Tyckte de var jättesmart. De hade fått ett projekt. Och så la de upp den här kartan och så hade det bara prickar som rörde sig då där man kunde se vart plogbilarna var. Det tyckte väl folk var kul, men det var inte så många som använde den där. Och så han som hade gjort den där, han kom på, ja men jag lägger datat bredvid också. Så
dataflödet och så sa han, här finns det ett API så kan ni komma åt de här data i realtid. Då tog det inte så lång tid förrän det var en person som satte sig ner och sa, varför använder inte folk den här? Ja, det spelar ingen roll vart plogbilarna är. Jag vill ju veta vart de har varit. Där det är plogat. Det måste vara det som är intressant. Och så programmerade han det på 10 minuter och så la han en hemsida och en länk till den och sa, här kan ni se vart plogbilarna har varit. Där var det drag och fart. Och det kostade inte kommunen någonting att få till den här lösningen som ju var helt i linje med vad de försöker uppnå med den här typen av innovation. Så öppen innovation, när man lämnar det här till de som förstår problemen på ett annat sätt och som också kan göra affärer på det, är en väldigt smart lösning. Det här kanske är den största, det som talar för smarta städer, att vi vet att vi måste förändra dagens städer till att bli hållbara, men vi försöker göra det på ett fysiskt sätt idag. Vi försöker bygga om städerna och ta in nya tekniklösningar. Det är någonting som är väldigt dyrt, speciellt när det gäller trafik. Och det är också någonting som vi pratar om väldigt många år. Om det nu ens blir någon förbifart Stockholm så kan man ju räkna på vad den kostar. Och därav har vi den här stora låsningen i debatten idag kring det. Kan du däremot börja reglera bort trafik så blir det en helt annan situation. I större städer så är under rusningstrafik 20-30% av all trafik som rör sig folk som letar efter parkeringar. Hade de haft en smart app och vi hade haft sensorer i parkeringsplatserna som hade sagt att jag letar efter en parkering, då ska du bara ta rakt fram och så andra vänster så finns det en ledig plats där. Så kan du åka dit direkt istället för att cirkla runt så här. Då kapar man enormt mycket trafik som, om man sätter upp jämförelse med vad det hade kostat att bygga bort den här trafiken, hade varit en helt annan prislapp. Städer måste bli mer dynamiska, pratar vi i stadsbyggnadsbranschen om idag. Vi måste kunna reagera på förändringar. Vi har haft mycket översvämningar i sommar som ni vet, och det finns en tydlig koppling till klimatförändringar. Extremt väder i Malmö till exempel när vi hade översvämningarna där, och i Köpenhamn när man hade dem där, så är det så att vi hade kunnat minimera skadorna ganska rejält om man hade fått en föraning på att det här skulle hända. Hade man bara gett en timmes föraning så hade man kunnat sluta köra bussarna i de här viadukterna där folk höll på att drunkna nu, och man hade kunnat stänga ner energisystem och annat som tog stryk. Vet vi när det kommer åska, som vi idag vet, så kan man också skicka ut sms till folk att de ska dra ur sina bredbandsmodem, så det inte blev som i somras när vi hade de här blixtrekorden. Att Telia fick slut på bredbandsmodem därför det gick en våg genom Sverige på spikar i de här modemen. Det finns ett antal saker som också möjliggör smarta städer då. Och det är som jag sa att alla är uppkopplade idag mobilt. Vi har vant oss vid att data är någonting som vi delar med oss av. Vi är inte, i Sverige ska man säga, vi är lite mer försiktiga med det här. Och det dyker upp ibland nu, vi såg på nyheterna för några veckor sedan. Man diskuterade, ska man ansluta sig till kommuners wifi till exempel? Till städers wifi, vad delar du med dig av? Vilka använder den här informationen? Kommer det att bli så att det blir någon form av övervakningssamhälle? I USA när man pratar med folk där på gatan så är de inte alls lika oroliga över det här. Och forskare pekar också på motsatsen, att istället för att vi får surveillance så pratar man om surveillance. Att det blir en möjlighet för medborgarna att övervaka myndigheterna i och med det här. Och vi såg det med arabiska våren där man direkt sände via bambuser från de här demonstrationerna för att få en bild av hur myndigheterna reagerade, och man kunde följa poliser och andra individer som hur de betedde sig mot invånarna. E-förvaltning pratar vi om i Sverige, och det är någonting som vi har börjat applicera. Vi interagerar med våra myndigheter digitalt på ett ganska naturligt sätt idag. De som har kommit längst är kanske Skatteverket när vi pratar om deklarationer. Och så har vi öppna data och stora datamängder som börjar släppas. Och den mest spännande då, som kanske är basen för en helt smart stad, är att vi måste få in den här informationen då. Och sensorer idag är extremt billigt. Vad är det som är smart? Nu har jag pratat ungefär hälften. Och om man har en timme, det är ganska lång tid. Så tänkte jag, efter när man pratar hälften, då brukar man behöva liksom lätta upp lite grann. Så tänkte jag, nu ska jag bli lite filosofisk när det här med smart. Därför att ordet hållbar brottas man ju också med dag och natt kring vad det egentligen betyder. Och är det någon mening med det här ordet längre? Är det inte bara så att det betyder någonting bra? Vad betyder egentligen smart? Det är kanske lättare att titta på vad som inte är smart. Nu ska ni få se en liten film här som jag klippte in. Mm.
Alltså vi har ju system i staden idag som vi inte riktigt... det var inte tänkt att vi skulle använda dem på det här sättet. Vägar är bara ett exempel. Vi har en massa andra exempel på sjukvården till exempel. Vi bygger upp stora byggnader där det går folk i vita rockar och de ska vänta på att det ska komma en patient. Och vi försöker planera det här på lång sikt och kort sikt. Det är liksom, ja, man kan ju förstå lite grann vad det här är tänkt att vara, men ändå försöker vi utnyttja systemen på sätt som inte de är gjorda för. Och vi får liksom en direkt feedback till att det inte riktigt är fiffigt. Ja, nu får ni inte skratta mer. Räcker det där? En smartphone skulle egentligen kunna se ut så här idag. Alltså det här är en telefon som har samma funktioner som en smartphone idag. Vi kan lagra grejer, det är en filmkamera som vi har tejpat fast här och det är en radio och det är hörlurar. Men det finns ju en skillnad mellan paketeringen, det jag vill åt i det här interfacet mot staden. Att vi måste ha ett smart interface. Det räcker inte med en massa funktioner i sig som folk inte vet om och som man inte kan använda. Och hur gör man det här på ett sätt som gör att alla är med? Hållbarhet handlar väldigt mycket om sociala frågor där även äldre, arbetslösa och nyanlända ska kunna vara en del av det här. Man ska inte behöva köpa en ny iPhone för att kunna ta del av en smart stad. Vi gör en liten resa runt så ska ni få mera exempel på vad som händer inom smarta städer. Jag börjar med det här enkla systemet som ändå en byggnad är. Där har man en ganska bra systemgräns. Vi har väggar och tak och golv och det som är innanför där borde vi kunna göra mer dynamiskt. Ett problem är att när vi bygger en byggnad idag så skickar vi in väldigt många människor i den här byggnaden för att sätta upp systemen. Vi har ett system för larm, vi har ett system för ljus, vi har ett system för vatten, energi och så vidare. Men det man gör här i Toronto, som vi börjar vår resa, det är att Cisco håller på att forska på smarta byggnader. Och de har satt upp ett testlab för det, dit alla som jobbar med de här installationssystemen får komma och koppla in sina sensorer och om det nu är larm eller lås eller andra typer av system då, i samma IT-system. Istället för de här fem vanliga byggnadssystemen så har vi ett, Backbone. Och så provar man vad man kan göra då med det. Om vi har det, och dessutom har vi då för större företag så har man en sån här centralsystem för alla företagsbyggnader. Cisco berättade själva när de testade det här på sina byggnader, de är ju ett globalt företag. Och sa att vi har ett passerkortssystem nu för hela världen. Och det gör att vi kan ha en massa smarta funktioner i det. Chefen för det här labbet, han var i Dubai på en konferens. Och så skulle han förbi kontoret då, Ciscos kontor, och ha en videokonferens. Och när han låste upp då, det var fel tidszon, så han kom dit på natten och låste upp dörren. Och direkt så ringde det en person från Ciscos kontrollcenter då i USA som sa det verkar som du är på väg in i Dubai, är det så? Ja, visst, sa han. För det var en sån här onormal händelse som då triggade ett larm att nu måste vi kolla att det verkligen är sant. Och då sa han också då, är det någonting som du vill ha hjälp med? Eller så? Ja, det är väldigt mörkt här, sa han. Ja, vänta, ska jag tända upp? Så tände han upp där i korridoren hela vägen bort till det här rummet som han också låste upp där han skulle ha sin konferens. Ännu bättre blir det när man tänker på säkerhetsmässigt då, att när det går ett brandlarm så kan du låsa upp vissa dörrar, du kan slå av andra system, du kan skicka den här informationen i realtid till användare. Och då börjar man räkna på det här, för det är ju det som avgör om det här kommer funka eller inte. Och då ser man då hur mycket vi faktiskt kan spara på att göra mera optimerade system. Och det är väldigt mycket när det gäller energi och det är när det är säkerhet, maintenance, kan du spara 14% på att beräkna Cisco. Och det man menar med det är till exempel som den här papperskorgen då, att du behöver inte ha folk som går sina runder utan de kan gå och fylla på papper på toaletterna när det faktiskt behövs och inte bara för att det är tisdag. Så jag tror att vi går mot det här, att vi kommer att se byggnader som operativsystem på samma sätt som vi har det i telefonerna. Det här är Lucid som har presenterat ett sådant system nu där du ser alla försörjningssystemen i en byggnad på din läsplatta motsvarande. Och då kan du också börja styra och få ut statistik på det. Den sociala aspekten får man inte glömma och den är viktig. Det här är ett exempel som kan funka mera på glesbygd än i större städer. Idag så kan man tillbringa ganska mycket tid om man bor i Norrlands inland till myndighetskontakter. Du kanske ska göra ett besök så får du åka till Vägverket, du får ett besök till Länsstyrelsen, ett annat till kommunen och du kan sitta och hålla på hur länge som helst. Här har man paketerat en massa befintlig teknik i en sån här telefonkiosk typ.
Den kan du då gå in i och så kopplas du till rätt sorts myndigheter. Och du kan göra många besök på en gång. Du kan också få hjälp med att komma rätt. Om du till exempel är en gammal rörelsehindrad dam som vill ha hjälp med att fylla in i körkortsblankett, så kan du bara hålla upp den här inne, så finns det en scanner, en dokumentkamera, en videokonferensanläggning och allting. Om du har ett språk som inte talas på en myndighet, så kan du bli kopplad till en som förstår dig direkt. Och de här remote expert government services som man pratar om skulle kunna vara att öka då servicen på ställa de här på järnvägsstationer eller på ICA och få en bättre tjänst med interaktionen där. En annan sak, nu ska vi åka hem till mig. Så vi åker från Toronto till Frösön och så tittar vi på mitt senaste inköp. Jag är ju lite gadgetman, det får man ju säga ändå, men det är en fördel när man är i teknikbranschen att vara det. Och jag har tittat på mitt eget hus för att försöka se vad man kan göra med det. Kan man bli smartare med teknik? Och energi är en stor grej hos mig i mitt hus. Jag har ganska dåligt energimässigt hus. Och en ny produkt som har kommit från Holland heter Smappy. Det här är en liten dosa som man klippar fast på huvudsäkringarna. Så tre sladdar ut ur den här, en på varje fas. Och sen börjar den att mäta hur mycket energi jag använder. Hur då, tänker ni? Ja, alltså man får ju upp då på sin smartphone eller på sin iPad, så ser man hur mycket huset drar just nu. Jag kan gå in. Nej, du har stängt av den här, så kan jag inte göra det nu. Men jag skulle kunna gå in här och titta på exakt hur många watt jag går. Och det är väl intressant i sig, men det intressantaste är att den är smart, att den lär sig det här. Så efter ett tag så börjar den föreslå, och så listar den ut vad som är vad, och så säger den, ja, det här är din spis. Det här är ditt kylskåp, därför det här är din tvättmaskin, det här är din elbil. För att den har algoritmer som kan tolka den här användningen. Och när den har gjort det, då börjar man också se på ett annat sätt vad som är vad, vad det är som drar. Det följde med lite pluggar här också, så att jag kan till exempel slå på lyset i sovrummet just nu om jag skulle vilja, eller slå av det. Nu är ingen hemma, så nu skulle det gå bra. Men jag gjorde det här för någon konferens för en vecka sedan, då ringde min fru efteråt och frågade varför jag håller på att fippla med ljuset i sovrummet. Så det är klart, smart kan också betyda irriterande smart, har jag märkt. Men hela det här är ju grunden till att du kan börja förstå någonting som är osynligt egentligen. Hur kan man använda data för att förbättra för invånarna så här? Jo, ett annat begrepp som man pratar om är predictive policing. Det är ett system som IBM har kommit på. Det handlar om att man förstärker och tolkar polisens information så att man faktiskt kan förhindra brott innan de sker. Hur gör man det här då? Jo, man samlar information från ett antal flöden. Dels är det statistik. Här har man då i Santa Cruz som ligger nära San Francisco samlat brottsstatistik de senaste 5 åren och fått fram en karta på under vilka förhållanden sker brott. Och den här klarar av då cykelstölder, den klarar av misshandel och inbrott och sådär. Och sen lite grann som när seismologer försöker förutspå efterskalv, så kan man, när det sker några sådana trigger events, förutspå att nu är det ganska hög sannolikhet att det kommer att begås ett brott här inom det här området. Då kan polisen åka dit innan brottet begås och avstyra det. Och det visar då att det här ger effekt, att man klarar upp ungefär dubbelt så mycket brott när man har ett sånt här system i bakluckan som kan hjälpa till poliserna att gå ifrån det här att ha en erfarenhetsbaserad polisinsats till att faktiskt få larm i förtid. Vi hoppar mellan high-tech och low-tech här, för jag tycker det är viktigt att komma ihåg att det inte handlar om high-tech bara. Det här kom en nyhet från Jönköping förra veckan. Och det här har jag funderat över, när kommer man att komma på det här? Nu kommer man på det här. Det är alltså Länsstyrelsen som har börjat med en sms-tjänst där du kan få sms till din telefon om det finns en varg i närheten. Så det tar bort jättemycket av den här ryktespridningen och oron och att man ska behöva hålla koll på saker hela tiden. Utan nu är det helt enkelt så att när man har en tracking på de här rovdjuren då, så får du en varning och då kan du agera utifrån det. Det här tror jag kommer bli väldigt vanligt till olika typer av varningar. Rio de Janeiro är de som har tagit det här längst och nått längst när det gäller att jobba med smarta städer och hur man kör sin stad. De har helt enkelt beställt ett kontrollrum för sin stad.
I det här kontrollrummet så samlar du in data från 30 olika statsfunktioner i realtid. Dels är det kamerainformation då, över vissa trafikkorsningar och infrastruktur som är viktig. Men du har också från polisen och bilolyckor, och du kan, de här kartorna som finns här pulserar då på, i realtid på när det sker olyckor och elavbrott. Och jag tänker, om jag vore en borgmästare någonstans, så är det här drömmen att du liksom ska ha information om hur din stad mår och fungerar i realtid. Så att du till slut lär dig hur staden mår. Men det där är lite science fiction fortfarande, så att vi får plocka hem det. Så vi åker till Köpenhamn, därför Köpenhamn är den stad i närområdet som har kommit bäst och kommit längst med smarta städer. Kim Stelzer Spiegelberg heter mannen som ansvarar för det här i Köpenhamn. Och han har förstått hur Köpenhamn fungerar idag och sagt att det är precis som en svensk stad. Vi har en massa olika stadsförvaltningar som inte samverkar riktigt bra. Vi är uppdelade i stuprör, säger han. Så det första han gjorde var att få ett samlat grepp kring det här och sa att det här måste vi göra tillsammans. De 7 statsförvaltningarna som man har ett sånt här råd som de träffas. De kallas för de 7 samurajerna internt, berättade han för mig. Fick jag inte säga förresten. Det är liksom de som bestämmer. Han sa att det är de som måste äga det här. Vi kan inte börja med det på IT-avdelningen, att de ska driva ett smarta städer. Utan det här ska vi göra uppifrån och sätta en smart strategi för det. Och så börjar man titta på vad är det som sker i våra system och vart kan vi hämta in vinsterna i det här. Så jobbar man med olika saker. Man tittar på då dataflödena, man tittar på hur grejer rör sig, hur trafik rör sig. Man har en sensorplattform och så tittar man på hur folk kan vara uppkopplade. Så jobbar man med de här då i olika smarta projekt. Och han sa det. Ett exempel är just att det är väldigt svårt att definiera smart. Han fick en massa förslag från medborgarna och från statsförvaltningen på vad som är smarta projekt. Han sa det att jag får stryka 2/3 av det där, för att det är ungefär som de där som springer på löpbandet. Det är inte smart att göra på vissa sätt. Och det måste vara någon form av koppling till information. Annars godkänns det inte som det här, för att det inte vattnar ur det här begreppet då. Och våra konkurrenter och kollegor på Rumble fick göra en sån här socioekonomisk analys där man ser hur betalar det här av sig? För ska man börja jobba med den här typen av projekt, sa han, då är det jätteviktigt att kunna sälja in nyttan av det. Hur kommer det här att påverkas stadens budget? Och det finns väldigt stora nyttor, men den allra största är inom trafiken, där man ser att man kan få enorm besparing och miljöpåverkansminskning av det här då. Så det jobbar man mycket med i Köpenhamn. Kan ge något exempel här, ska ni få se. Man har kopplat upp lastbilar, för det har man sett att lastbilar som åker in tung trafik in i staden är ett stort problem. Och det man har gjort är att man sätter sensorer i alla de här och GPS som gör att de kan få information om trafiklyserna. Sen får de den i realtid då, så att de kan se vilken hastighet de ska hålla på en gata för att komma fram till trafikljuset när det har slått om till grönt. Då får man inte den här ryckigheten och att de står på tomgång hela tiden. Och det här är ett test som har fallit väl ut då, och som man kommer fortsätta med. Köpenhamn utmärker sig för man har väldigt mycket cyklister. Man har börjat med grön våg för cyklister också. Och då får du på de här stora cykelvägarna in till stan, så får du en information om hur fort du cyklar just nu och vilken fart du bör hålla för att kunna cykla hela vägen utan att stanna. Det där var jättespännande och jag var där och tittade. Jag var faktiskt och provsprang på en sån här grön våg för att se här. Nu håller jag ju lite för hög hastighet där, 20. Men å andra sidan, springer man den här farten så orkar man inte längre än dit. Så det blir liksom grönt ändå, kan man säga, när man kommer fram dit. Och det här är någonting som folk uppskattar och tycker är väldigt bra. Det handlar om att göra det bättre. Alla cyklar, men ska man ta det här till riktigt stor nivå, nu är man på 40% cykling av alla som cyklar till jobb eller skola. Ska man ta det på riktigt nivå så säger man, då måste vi ha in några nya enkla produkter också. Och elcykel är ett sånt produkt som man tittar på mycket. Det är ganska dyrt med elcykel och det är också rätt krångligt att hålla på att bygga om de här. Så man har tagit fram en ny produkt som heter The Copenhagen Wheel. Den här är smart därför att den förstår man hur man ska byta ut. Det är väldigt enkelt. Du tar bort bakhjulet på din befintliga cykel och så sätter du på den här. Och så kopplar du den till din smartphone. Då
kommer du att få en elcykel. Både billigare och enklare än en vanlig konvertering. Sen samverkar den här som sagt, den lär sig då den här appen, så lär den sig hur du cyklar och vilken cykeltyp du är. Så kan den veta när den ska smälla på och ge dig extra kraft. Då. Den lagrar massa statistik kring cykling också. Och batteriet är liksom integrerat i den här. Så teknikutveckling är viktigt. Jag tror att det behövs också för att få det här till nästa skede. Hur hittar man då de här idéerna kring den smarta staden? För som jag säger är att vi som är i systemet idag är inte uppvuxna med det digitala, så att vi hittar allting. Och vi tog kontakt med KTH och IBM för ett år sedan ungefär och sa, hur ska vi hitta de här nya smarta idéerna när vi vet och har alla de här datamängderna? Och så sa vi, nej, men det vi kan göra är att vi kan kidnappa de här studenterna. Vi stänger in dem på vårt kontor och så ger vi dem enorma mängder med koffein och data, och så ser vi vad som händer. Så vi gjorde en innovation jam med 70 stycken KTH-studenter för en månad sedan ungefär. Jättekul var det. Och det visar också vad som kan hända när man lägger alla fakta på bordet och sätter sig ner. Så här, det är inte alkohol kan jag säga, utan de fick bara vanliga alkoholfri sidor. Utan vi körde stenhårt på koffein och en del socker i och för sig också. Och då började de tänka kring det här. Och utmaningen de fick var just att titta på Stockholm. Hur kan vi lösa Stockholms utmaningar med hjälp av alla de här nya datamängderna? Så delade vi in dem i grupper, så fick de sätta sig och titta på det här. Och vi hade en redovisning sen, en tävling kring det bästa projektet och den bästa idén kring en smarta städerlösning. Så vann de i första pris att tillsammans med IBM och oss då få utveckla den här idén. Och göra någonting av den, göra ett företag eller en så. De äger så att säga idén själva, men vi hjälper dem att göra verklighet av den. Väldigt mycket som kom fram var kring trafik. Där de själva, man ser att det är kopplat till deras egen vardag såklart också. Vad är det som de upplever som problem i en stad idag? Men vinnaren faktiskt, det var ett team som hade irriterat sig på just sjukvården. Och sa det att det är enormt konstigt att vi idag ska behöva sitta 5, 6, 7 timmar på akuten. Och det är inte bara dåligt för den människan, utan det är också suboptimalt från sjukvårdens perspektiv. Så de hittade en vinkel på hur man kunde samla in information om beläggningsgrad på akuten. Och när man då behöver åka in till akuten så startar man sin app och då får man reda på vart det är bäst att man faktiskt åker. Kanske lönar sig att ta en tunnelbana eller ta taxi till en akut som inte är den närmaste där, för där är inte folk just nu. Och sjukvården kan också då planera utifrån det här och sätta in resurser med den datainformationen. Så den smarta akutappen var det som vi tyckte var bäst. Eller de fick själva rösta på vilken idé som var bäst. Så hjälper vi dem att göra det. Vart vill ni, nu har ni ju blivit jättesugna på det här. Och åka till en smart stad och försöka se de här osynliga flödena som jag sa. Då kan ni få lite restips då. Det börjar komma upp listor. Det som är bra med städer, och det var lite grann anknyttet till det förra talet också, det är när man tävlar så blir det fart. Städer älskar att tävla med varandra. Och man rankar och man vill absolut inte komma sist. Då gör man vad som helst för att komma upp. Man kan ranka smarta städer på olika sätt, men i hög grad så utgår det ifrån att titta då IT-mognad och kopplingar till mängden startups inom IT och hur mycket man har jobbat med smart grid och alla de här delsystemen som håller på att bli smarta. Tittar man på de listorna så ser man då utifrån, nu ska vi se, nu kommer någonting. Oj då, det där kommer ta hela kvällen det där. Ska vi se, vi gör en lite teknisk break. Ska ta bort det där. Så, nu är vi tillbaka igen. Så här ser det ut. Seattle ska ni åka till, Boston, San Francisco, Washington, New York, Toronto, Vancouver, Portland. Eller varför inte Santiago, Mexico City, Bogotá. Man kan undra hur de här städerna, som vi liksom inte har någon mental bild av att de är smarta, varför de är det? Jo, därför att de har starka ledare och borgmästare som kan lägga en beställning på sådana här system. Vi i västvärlden och Europa har blivit översystematiserade och sektoriserade i vår stadsutveckling. Som gör att vi inte har samma hastighet som man har i Asien och i Sydamerika. Seoul, Singapore, Tokyo, där vinner man väldigt mycket på att ha en kultur som är där data,
det är inte en fråga att man är övervakad, så att säga. Det går väldigt fort från en idé till en implementering, vilket gör att de testar mycket av de här systemen. Vi ligger här i limbo mitt emellan och försöker göra någon slags avvägning mellan den personliga integriteten och hitta då. Vi har också myndigheter som har byggt upp affärsmodeller kring att sälja data som håller på att ändra sig kring det. Men Köpenhamn är ett tips att åka till. Amsterdam, Wien har en väldigt bred syn på smarta städer. När man pratar med dem så säger de att de gör ett reningsverk, till exempel en smarta stadlösning. Och det kanske inte vi tycker att det riktigt kvalificerar in där. Men de rankas väldigt högt på de här listorna också. London kommer rätt så högt upp. Så då kan ni få lite restips. Vad är då mina avslutande reflektioner kring smarta städer? Jag tror att det man ska göra på, oavsett om man jobbar med städer eller vilka system som helst, se över vad ni har för datamängder idag inom era verksamheter som bara fastnar på folks datorer eller Excel-ark och som faktiskt skulle kunna användas till att göra en analys. Det kan mycket väl vara analoga data. Det finns ett exempel från VA-sektorn, också från USA, där man hade data i permar på när man hade installerat vattenledningar. Och man har problem såklart med läckor i vattensystemet. De här ledningarna börjar bli gamla. Då digitaliserar man hela den informationsmängden och så såg man ett samband på vilka ledningar det var som gick sönder först. Och det var när det var en viss temperatur ute, när det var en viss batch från de här rören och när det var en viss typ av operatör kunde det vara också som hade installerat de här, någon klantskalle. Lyckas man titta då vilka ledningar som var mest troliga att gå sönder. Och då fick man en mycket smartare plan för hur man byter ut det här. Så att de här lösningarna kan finnas i högt och lågt då. Det är allt viktigare med hur man driver en stad. Och som jag sa, vi kommer inte hinna bygga om städer till att bli hållbara. Industrin har också mycket att vinna på det här då. Där till exempel ett driftstopp i en industri är någonting som är extremt dyrt och man vill undvika till varje pris. Städer börjar tänka på samma sätt nu. Det finns en värdekedja här om man ökar i smarthet. Från alltså att ha data som sen blir information, som sen blir kunskap, men som då sen när man kan börja reglera utifrån det här och inte bara ha monitoring och statistik utan faktiskt en styrning, då kommer man upp i den här värdekedjan. Vi måste komma ihåg de här avigsidorna med det här. Vad innebär det? Vi vill ju ha system som tål lite stryk. Kopplar vi allt i samma system, vad händer om det systemet går ner? Det är någonting man pratar om det här med smarta byggnader, där man har gjort tester som visar att det är mycket mer säkert att ha ett system än att ha fem delsystem. För man kan ha en redundans i ett sådant system på ett annat förutsägbart sätt. Och så generationsklyftan. Nu börjar de här komma som rycker i bakfickan när vi vill ta reda på information. Men alla är inte så. Och hur får vi med alla människor i en sån här stad? Så kopplingen då för att avsluta till hållbarhet är ju att en smart stad kan vara väldigt resurseffektiv. Vi har inte råd idag att driva städer på ett gammaldags sätt. Vi vill nå mot en integrerad stad där de här flödena förstår och samverkar. Vi behöver spara pengar och då har vi inte råd att bygga en ny stad, men vi kan reglera den till hållbarhet. Och vi kan få också en interaktion med människor som är väldigt spännande här, där man kan så att säga samverka med sin stad. Så det är inte bara interaktion mellan system och system, utan det är mellan system och människa som är intressant. Vad är det viktigaste, om jag ska ta fram en grej som smarta städer tillför i en hållbar omställning? Det här är en mörk bild för mig, men ni kanske ser den. Och det är 9 oktober så släppte Tesla de här bilarna som alla dreglar över. En elbil som inte bara är en bra elbil, utan det är världens bästa bil överhuvudtaget. Nu flyttar de gränsen igen här. De släppte nämligen en Tesla Model S D som är med dubbla motorer. Den är fyrhjulsdriven alltså. Och om man inte tyckte att det var snabbt att gå 0-100 på 4,5 sekund, så gör de det nu på 3,4 sekunder. Så det finns ett läge i den här när man kör den som heter I. Och då frågade journalisterna vad betyder I, och insane står det för. Och det är alltså en familjebil det här. Det är inte som en sån här Lamborghini som kostar 3,5 miljoner, utan du kan packa in ungarna där bak också. Den är 7-sits i den här. Jag skulle gärna vilja åka med mina barn och dra 0-100 på 3,2 sekunder för att se vad som händer med dem när de flyger mot bakluckan eller någonting, om man glömmer spänna fast dem. Men liknelsen jag vill göra är, vad gör sån här teknikutveckling? Jo, den tillför någonting som är det som saknas idag.
Jag är egentligen optimist när det gäller hållbar utveckling. Jag tror vi kommer att fixa det här, för att vi är på en väg som är åt rätt håll. Till och med Peking sänker sina koldioxidutsläpp nu för första gången någonsin. Men det är tidsfaktorn. Så det som det här tillför, det smarta städer tillför i vår samhällsutveckling är hastighet. Vi behöver mer fart om vi ska hinna ställa om världen till en hållbar värld innan klimatförändringarna har satt en deadline för det. Så det tror jag är det som är viktigast med smarta städer. Jag ser fram emot att höra nästa gång jag kommer till Sundsvall om ni har kommit på någon ny Airbnb eller någon Uber. Och vilka städer kommer att vilja vara först i Sverige på de här listorna som börjar komma när man rankar svenska smarta städer. Är det Sundsvall som nu har börjat med gatlysen har jag sett? Kommer det att skalas upp eller kommer man att jobba ad hoc lite sådär? Eller hittar man en strategi för öppen innovation? Kommer Sundsvalls alla data ligga i en databas som alla ni kan använda till era verksamheter? Det är tankar som jag tar med mig härifrån nu när jag åker ut i världen igen. Jag ska till Yokohama nästa vecka och prata om smarta städer. Och sen ska jag till Atlanta och se vad de gör där. Så jag fortsätter min rundresa och kommer väl tillbaka om ett år ungefär och briefar er igen. Det är väl det ni betalar mig för, att jag kan liksom ha den här kollen in. Och så tankar ni av mig och så kör jag vidare och så jobbar vi så ungefär. Så tack för det!